tillsammans, det här är Malmö Studios och vi befinner oss på vårt första gathering någonsin i Skellefteå på Ainas Café. Hallå där. 1, 2, 3, 4, 5, everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. Det här är ett historiskt ögonblick, för det här första gången i historien som jag äter ett såspärren som någon annan har gjort det med. Hur gammal är du då? Du är... 11. Okej, nu har Mikael Lindahl Guden suttit i en halvtimme och skrivit tal på sin mobil. Som man egentligen bara skulle improvisera sådär från ingenting. Så jag är verkligen spänd. Jag förväntar mig något stort. Varsågod, Mikael. Jag står idag som en liten kort dvärg. Jag vill tacka alla som har kommit. De sliter sig från sin säng i det fina vädret. Vädret som jag kom hit idag var inte så bra, för att när jag kom in här så var jag som en dränkt hund. Det var inte kul. Det kändes för jävligt att bli tvingad av John att hålla ett tag. Men det är värt det. Jag har suttit här i 30 minuter och skriver det här talet, så hoppas att det är bra. Det är det sista biten. Så vill jag tacka alla fans, ja, som kollar på oss. Sen vill jag tacka en viss person som har kommit hit i regnet, kör moped i spöregnet, bara för att komma hit, bara för att vara med oss. Bara för att träffa oss. Lina. Men jag har inte orkat skriva någon mer, så jag